Så där, då har vi riggat om lite här på scenen för nästa programpunkt då, som ska handla om certifiering av hundfrisörer. Och med mig på scenen har jag ett gäng här nu då. Silla Jonsson är här. Välkommen Silla, du får en mikrofon av mig. Tackar. Och sen har vi Gunnar Isdal där borta som ska trimma den här schnauzern som heter, det har jag inte fått veta. Han heter Yoshi. Yoshi är här också. Ja, vi kan gå bort till Gunnar bara lite snabbt och få höra vad som, jag lånar micken kort bara. Berätta kort vad som kommer hinna hända på den här kvarten då. Vad ska du göra? Vi ska trimma Yoshi. Ja. Och vi kommer att plocka hans päls och sen kommer jag klippa benhåren och... Men nu, kommer ni hinna det här på 15 minuter? Nej, jag kommer att börja. Så jag kommer att fortsätta vid Studio Dog-ringen. Just det, okej. Okay. Så vi börjar. Ja, vi får se hur du sköter och hur hunden sköter sig. Jättebra. För att det vi ska prata om nu är ju någonting som är nytt. Det är alldeles på gång här. Ni har startat upp det här med att det ska finnas en certifiering av hundfrisörer. Då vill vi först veta, varför den grejen då? Räcker det inte att se att djuraffär utför sånt här och tycker att det ser bra ut, eller vad ska vi säga? Ja, det vi tycker är viktigt och verkligen lyfter fram i det här, att det är ett yrke, att vi har utbildningar, att vi får gå igenom en del prov, 4 praktiska, 1 teoretiskt, för att vi ska bli godkända certifierade hundfrisörer. Och det här har inte alls funnits tidigare? Inte eller? I Sverige. Nej. Nej. Och det är det vi försöker trycka på nu, att höja statusen på vårat yrke helt enkelt. Och att har man en certifiering, då vet slutkund, alltså konsumenten, att man faktiskt har på papper att man vet vad man håller på med. Ja, men om det här är alldeles nytt då, det kanske kommer ta ett tag tills det här dyker upp i min stad eller i mitt kvarter. Absolut. Det här är bara början. Och vi jobbar hela tiden för att utveckla och få fram och få ut till konsumenter, hundfrisörer, att det här går att göra. Mm. Man kan få en kvalitetsstämpel på det man håller på med. Det kanske är bra att vi som konsumenter också vet att det här finns och kan ställa frågan. Jaha, är ni certifierade? Absolut. Nej, inte. Och då kanske de blir liksom sugna på att bli det då. Ja, ja. Berätta lite vilka tester jag vet att när man går i frisörskolan för våra hår, ditt och mitt hår, då, det är ju ett antal år absolut, som man får lära sig och hela allt det här. Men de här momenten och vilken tid tar det? För att överhuvudtaget få bli certifierad så måste du ha jobbat med dig i 2 år. Du måste vara över 18 år, du måste ha F-skattsedel och du måste dessutom ha försäkringar och grejer. Du måste ha en salong så att du har ett ställe. Okej, okay, jag kan inte liksom tro att jag ska starta upp och bli färdig utan jag måste hålla på. Yeah. Ja. Ja, okej. Okay. Och hur går proven till då? Det är 4 praktiska prov i olika klasser. Trim är en. Ja. Där man behandlar strävarpälsar. Sen har du spanielsätter som är en. Det är väldigt olika menar du? Absolut. Olika kunskaper absolut. Alltså. Absolut. Ja. Det är väldigt många olika typer av hundar du måste kunna. Ja, jo det ser man ju. Att två stycken har du sagt. Var några till? Ja. Sen är det klipp. Och då är det då pudel, bichon, wheaten. De här som har pälsar som ska klippas för hand. Ja. Och sen är det salongsklass. Och det är det som man oftast kanske gör i våra salonger. De kommer in med en hund, vill ha den i en kortare frisyr fast den är inte helt rasstandard, men så vill de ha det. Lite gullig frisyr som är lättskött. Så det ställer man upp på att klippa lite individuellt eller liksom sådär? Ja, du ska ha en snygg balanserad klippning. Ja. Men hur galna saker får man ställa upp på när man är certifierad? Eller kan man säga nej men jag färgar inte? Eller hur man nu ska säga? Ja, alltså det där är nog lite vad man själv känner. Ja. Det finns inga tydliga regler för nej, så. Nej, men i Sverige så är det ju inte utbrett det här med creative grooming, som det kallas då, färgning och man klipper figurer i päls och allt det här. Ja. Det har inte kommit så långt i Sverige. Vi får se vad som händer. Tror du att det kommer eller? Vet man aldrig. Vad tycker du om sånt? Ja, det är lite intressant så länge inte hunden mår dåligt av det. Nej, precis. Då ska vi se. Ni gör ju det här på mässan också. Ja. Certifieringen. Var håller ni till? I Ring 60. Och 12.30 börjar de med förhandsgranskningen idag. 13.00 går det igång. Så kom gärna dit och titta.
Det är jätteintressant och där finns även våra monter där man kan prata med oss om certifiering och om alla frågor man kan ställa. Men, så bombardera oss. Ja, det är väl bra. Men där 12.30, då ska man vara föranmäld om man vill vara med och göra några tester idag. Det måste nu, man ha varit anmäld innan, ja, för att vi ska kunna få igång och veta vilka vi ska examinera. Mm. Sen då som kund, vad är det man ska titta efter för att se att någon är certifierad? Kommer ni att sätta upp stora lappar, tror ni, eller dekaler eller godkända märken eller vad man ska alltså, kalla det? Alla som blir certifierade får ett diplom, ja, och en rosett. Kan man ju hoppas att de sätter upp det på lämpligt ställe då? Absolut, det bör verkligen sitta i deras salong. Ja, så inte ovanför sängen hemma. Nej, jag tror inte det. Nej. Men sen då, kommer det finnas något register, tror du, som man, absolut, kan titta över? Hur och var? Eva Ekstrand är den som är certifierare. Alltså, ja, hon får certifiera folk ordentligt på papper. Och hon har stenkoll på det. Hon har ett arkiv på vilka som är certifierade och hur de är certifierade. Och hur hittar jag det? Är det på någon hemsida? Eller? På Studio Dogs hemsida. Ja, Studio Dogs hemsida. Och det kommer spridas över landet, tror ni, det här? Det eller? Hoppas vi verkligen. Ja. Hur har ni märkt att intresset är då? Det är många intresserade. Så många kanske inte vågar ställa upp just här i Stora Stockholm, står bland alla människor och bli certifierade. Nej, kanske det krävs lite mod. Ja. Det är jättestrångt de som gör det. Men det här kommer ju att spridas. Och ju mer folk pratar om det och ju mer vi pratar om det, desto större chans är det att vi når ut till alla de här som verkligen vill och vågar prova. Jag kan tänka mig att det kostar en slant, eller hur ska man se på det här? Kostar en liten slant, men det gör väl alla saker som man vill vidareutbilda sig i. Ja. Och är man seriös och vill visa att det här kan jag, då lägger man den slanten. Mm. Och det är inga miljoner vi pratar om. Inga miljoner. Jag ser att du inte säger några siffror så att vi... Nej, det kanske, är lite det kanske man kan ta med Studio Dog och... Ja, ja. Förstår. Ska vi titta lite hur, ja, det går här nu då? Med den här trimningen. Jag lånar mikrofonen lite bara. Eller du kan säga först hur du tycker att det ser ut. Ja, men Gunny här nu då, han är ju erfaren inom det här. Han har tävlat, han har varit med i svenska landslaget inom trimning. Så han vet vad han håller på med. Och han har ju en superfin päls där man ser att den är sträv och fin. Det är ingen som har varit och förstört den. Och det är ju det som är det viktigaste, att man vet hur man ska hantera päls. Ja, det ser ju jättebra ut och är oerhört fascinerad över, ja, koncentrationen som hunden har. Och den är lugn, du kan göra vad du vill. Är det, ja, din, ja, hund eller? Ja, precis. Det är, jaha, ja, okej. Okay. Han är ganska van. Han är ganska van, jag förstår, precis, det. Men är det inte sånt man ställs inför också, att hundarna kan vara lite bångstyriga sådär? Om man har en stressad hund, då är det ingen hund som man kommer att tävla med. Man måste hitta en hund som är lugn. Men en annan hund kanske ändå vill gå till frisören sådär? Ja, ja, nästan alla. Ja. Så det går jättebra på salongerna med flesta hundar. Absolut. Men och sånt ska man kunna lite. Kanske måste man kunna hantera hund, ja, så hunden blir lugn. Ja. Om man är själv stressad, då blir hunden stressad. Då smittar det. Ja, liksom. Absolut. Ja. Så man måste kunna göra bra jobb lugnt och fint. Jag förstår det. Är det något sånt som ingår i de här testen som man gör också? Att man får lite, ja, hund är psykologi väl fel att säga, men du förstår vad jag är ute efter. Ja, men absolut. Vi som examinatörer tittar absolut på hur man hanterar hund. Och det är jätteviktigt. För att det är viktigt för kunden att veta att när de lämnar in hunden så blir den bra behandlad. Vi håller inte på och rycker dem och sliter i dem, utan det ska jobba lugnt och metodiskt så att hunden känner sig trygg. Verkligen. Ja. Och det är jätteviktigt. Ja, det ser ju utmärkt ut. Silla, vi ska avsluta med en liten, ska vi kalla för prisutdelning, en ceremoni, den första av dem alla, eller hur? Den första certifierade i Sverige. Det här är historia. Ja, det är historia. Tänk det att det sker här nu. Det är så här 11:45, ja, en söndag i december. Absolut. Ska vi se det i historieboken. Hur vill du göra det här nu då? Ja, vi vill ha upp den första certifierade hundfrisören i Sverige. Hon heter Jenny Saar. Och titta, ja, vad fint. Jenny. Tjena, hej, välkommen. Du är fin i håret också. Det kanske är ett kriterium att man ska vara det. Vad härligt, vad ska du få här? Utav Silla, lite grejer. Vi börjar med att ge dig det diplomet. Och säger jättegrattis. Du får även en sån prisrosett. Och ge henne en stor applåd. Titta. Ja, vad fint.
Ska vi se, så stod det lite fina saker på diplomet här då. Att i certifikatet ingick godkänt teoretiskt prov, godkänt praktiskt prov inom salong, trim, klipp och så vidare. Ja, hur, berätta då lite, vi har ju hört här om utbildningen. Ja. Men hur var den då? Hur lång tid tog det och var det trixigt? Jag har ju haft salong tillsammans med min mamma som är väldigt erfaren, hållit på som hundfrisör i 35 år eller någonting. Så att jag har ju gått en lärlingsutbildning hos henne, så att man kan väl säga att själva utbildningen sträckte sig över 1,5 år skulle jag säga. Mm. Innan jag kände mig mogen och kalla mig själv för hundfrisör. Just det, och då kände du att ja, men jag kommer kunna leva upp till de här kriterierna. Ja, det tycker jag. Ja. Var det något som var tuffare än någonting annat av de här olika delarna? Pudel är ju alltid svårt och kul att ge sig på. Så att, det var nog min största utmaning. Vi hade ju en pudel på scenen igår som vi klippte här. Och vi såg ju den frisyren, om vi säger så. Det är väldigt många olika moment och så. Många olika varianter. Mm. Men hur säger du? Vi var inne här lite på förut när folk kommer och vill ha lite så här tokiga klippningar. Vad säger du då? Ja, men visst. Eller hur? Så länge det är någonting som går att genomföra på hunden. Och som du säger, det är inte någonting där hunden ska stå still i 6 timmar, utan det är någonting som är genomförbart inom en rimlig tid, ja. Så säger jag absolut, jättekul. Jätteroligt. Då är du på att du också. Ja, absolut. Ja, vad roligt. Mm. Var jobbar du? Var finns du så att vi vet? Jag finns i Kungsbacka. Okay. Tessarnas Trim och Spa har vi där. Så att vi har funnits där mitt inne i stan ligger vi. Häftigt. Mm. Kanske lite långt för en del i publiken att åka till. Men vi har ju filmar här, ligger på nätet också. Men då vet vi. Vad spännande. Grattis igen och lycka till i framtiden. Tack. Tack. Ja, vad roligt. Här är hon, ja. Ja, underbart det här. Ja, det var första. När kommer nästa då? Vet du det? Kan komma i eftermiddag. Så tätt duggar det nu alltså. Det är på gång, vet du. Ja, vad roligt. Ja. Hörrni, stort tack. Då vet vi mer om det här med certifiering av hundar då. Jenny, grattis igen. Silla, tack så jättemycket. Och Gunny där borta. Jobbat på jättebra. Så fortsätter du där borta. Om absolut. Man vill titta vidare och ha fler frågor. Kom till Ring 60 och titta. Ring 60, jättebra. Tack så mycket för den här gången. Stort tack.